Jag är fotograf. Jag är vice vd. Jag är programledare och konstnär. Och jag har ADHD. Jag jobbar som creative director. Jag jobbar med fastighetsförvaltning. Och jag har ADHD. Och jag har ADHD. Jag jobbar på en auktionskammare. Jag är undersköterska. Och jag har ADHD. Och jag är journalist, författare. Jag har ADHD. Av allt jag är. Av all min erfarenhet. Och all min kunskap. Så finns det också en liten del ADHD. Den kan vara ett hinder. Ibland kan det vara en stor fördel. Den kan vara skitjobbig. Och den kan vara supergrym. Men fortfarande är det en liten del av det som är jag. För mig är det en ganska stor del och en fantastisk del.